Välkomna till Haivos fäktningsskola. Idag ska vi visa lite tekniker från medeltida kampkonst. Det blir abrasare, medeltida brottning och dolk och långsvärd. För att inte skada oss så använder vi tre versioner av dolken eftersom de riktiga vapnen är farliga. Här visar vi de första teknikerna ur abrasare. Ur ett verk, Fiore de Battaglia, av den italienska mästaren Fiore de Liberi. I samma verk av Fiore så visar han tekniker som kan användas vid försvar mot dolk. Han visar också tekniker för hur man själv kan komma förbi motståndarens försvar. Det finns olika tekniker för alla lägen. Även avväpning av motståndaren går igenom. Här visar vi långsvärdstekniker av samma mästare Fiore de Liberi. Samma tekniker som används inom abrasare och dolk används även med långsvärd, med den stora skillnaden att du har ett svärd. Det gäller oftast att få motståndaren ur balans så att du kan träffa honom med ett avgörande slag. Att greppa tag i svärdet är tillåtet och också effektivt. Det var allt från fäktningsskolan. Men kom ihåg det absolut viktigaste. Stick them with the pointy end. Oh,